Är du nyfiken på vad som händer på fastighetsmarknaden? Det är en fantastiskt spännande sektor och vi är inne i en konjunkturåterhämtning, stark sysselsättning. Just nu är också inflationen lite högre, men räntorna är fortsatt låga. Vad betyder allt det här för fastighetssektorn när vi tittar framåt? I vår fastighetsrapport så går vi igenom ett brett perspektiv på många delar av fastighetsmarknaden. Vi har också gjort en del fördjupningar, Helena, med, som vi här redovisar med lite olika ikoner. Ja, vi fokuserar lite extra på det här, visar en byggkran. Byggaktiviteten, den är hög. Fortsätter hög. Vi har inflation, som jag sa. Vi räknar med att inflationen kommer att falla tillbaka och bli till och med lite under Riksbankens mål. Men vad händer om den istället stiger och räntor blir höga? Det, och vad betyder det för fastighetssektorn? Precis. Så vi pratar lite om risker med högre inflation där och sen så kommer vi över då till den andra ikonen, väderbilden här, riskerna med fysiska klimatrisker. Precis. Skyfall, bränder är nåt vi har sett mer om. Vad betyder det för fastighetssektorn? Och vi har den här slutgiltiga pilen som betecknar då konsolidering inom fastighetssektorn, en allt starkare trend. Några av de teman som vi ska försöka leda igenom här och fördjupa oss lite grann i. Men vi börjar då med byggande, tänka och byggkranen, Helena. Ja. Det här visar bygglov och hur det har utvecklats. Så vi har ju haft en ganska stark byggaktivitet redan innan pandemin. Men sen slog ju pandemin till och vi förväntade oss en inbromsning. Det gjorde ju även byggbolagen faktiskt. Men den här sektorn har ju klarat sig bra ändå under pandemin. Och det ser fortsatt starkt ut fast att vi har problem med leveranser och som man hör om så mycket material och så där. Precis, det är ju vissa problem i leverantörskedjor och annat, men byggaktiviteten är ändå hög. Och vi ser ju till och med lite krokar uppåt här på olika håll och framförallt här på kommersiella fastigheter så är det ju industri och lagerlokaler som där är ett hett segment helt enkelt. Om man pratar bostadsmarknaden så är det till och med en liten krok upp där också från en redan hög nivå och det här betyder ju att underskottet av bostäder minskar nu och framöver. Och bostadspriser måste vi nämna. Bostadspriser är ju tätt kopplat till det här hur mycket som byggs. Så det byggandet kan ju ha en viss prisdämpande effekt. Men nu på kort sikt, det närmaste året, förväntar vi oss att priserna faktiskt fortsätter upp något ytterligare från den här nivån, men i en mer normal takt. Då ska vi titta på ett annat sätt att studera vad som händer på fastighetsmarknaden och också den här polariseringen som du var inne på. Det byggs. Men vi har studerat vakanser lite närmare och frågat våra företagsrådgivare runt om i landet hur de ser på vakanser inom olika delar av fastighetsmarknaden nu jämfört med ett år sedan. Och vi ser tydligt då att vakanserna ökar inom detaljhandel och kontor, men de har minskat på lager och logistik. Helena, betyder det här att kontoret de håller på att tömmas, eller? Nej, så enkelt är det ju inte. Men däremot så ser vi ju det här som att de här strukturella trenderna med ökad e-handel som framförallt det påverkar ganska brett, men framförallt och detaljhandel och logistik gynnas ju då för att det behövs mer logistikyta. Men också då den här trenden mot ökad grad av hemarbete påverkar kontoren här. Så vi har en ganska försiktig bild ändå av vakanserna framöver också. Så att en viss ökning av vakanser inom kontor. Men det verkar inte vara någonting som oroar aktiemarknaden. Nej, det här är lite intressant. De här höga staplarna visar ju på att bostäder och industri är heta segment. Lite mer negativt och fortsatt försiktigt då för detaljhandel och hotell. Men kontoren, ja, det tycks inte som att aktiemarknaden är särskilt orolig generellt sett över kontorssegmentet. Man är mer avvaktande, ska man säga så, eller att man ändå ser kontoren finns kvar, de kommer behöva byggas om en del och det är väl mer så vi har tänkt att anpassas, men att man har en våra fastighetsbolag har i Sverige en goda förutsättningar för att försöka anpassa kontoren till en ny typ av miljö. Precis, och det såg vi också i vår enkät att det tyder på att efterfrågan på finansiering där ökar, vänder upp något. Då kommer vi till det här då med inflation som pratas väldigt mycket om på finansiella marknader. Inflationen har ju stigit kraftigt, framförallt i USA. Den är upp lite grann i Sverige. Tar man bort energi så är det fortfarande ganska lågt, får man väl ändå säga. Men vad skulle hända om inflationen och framförallt räntorna stiger kraftigare? Och här tänker vi att man måste tänka lite grann
det kan finnas olika scenarier här som får ganska olika effekter på fastighetsmarknaden. Vi har ett scenario som, där vi tänker att ja, inflationen stiger, Riksbanken i det här fallet höjer räntan, följer med varandra ganska väl. Ekonomisk aktivitet dämpas lite grann, men det är faktiskt så att arbetslösheten i det här fallet fortsätter att falla. Och det betyder ju att fastighetsbolagen kommer att kunna i princip fylla sina lokaler. Vakanser kan öka lite grann. Man kommer ha möjlighet att föra vidare kostnadsökningar i termer av hyresökningar. Så att effekterna blir ändå ganska begränsade. En viss avkylning, men ganska begränsade. Men så har vi ett annat fall där det framför allt beror på vad som händer på finansiella marknader, eller oro generellt, kanske man ska säga. Ja, men precis. Om den här högre inflationen leder till en kraftig oro hos hushåll och företag och på finansiella marknader, då kan ju riskpremierna på marknaden stiga kraftigt. Så att man vill ha högre kompensation helt enkelt för investering. Då kan det också leda till svagare efterfrågan och stigande arbetslöshet. Så det här är liksom sämst av två världar lite grann. Man får högre ränta, högre inflation och högre arbetslöshet. Precis. Ja, men det är två dåliga faktorer, eller en kombination av två faktorer där som inte gynnar fastighetsmarknaden helt enkelt och fastighetsvärden. Så där kan man se kraftiga effekter på fastighetsvärden. Och där handlar ju mycket om även hur kreditförsörjningen ser ut i det här scenariot. Och här ska man väl komma ihåg att vi är inte speciellt oroade för de här scenarierna, men vi tycker ändå att man bör fundera på dem. Det är inte så att det är helt osannolikt, men vi har också, ska man komma ihåg, centralbanker inklusive Riksbanken som de senaste tiderna har varit ganska snabba att kliva in när det blir stökigt på finansiella marknader. Men man kan nog inte fullt ut ha för givet att man alltid kommer göra det. Men vi är inte speciellt oroliga, men vi tycker ändå att det är värt att gräva i det här. En annan risk då vi var inne på, det var det här med fysiska klimatrisker, skyfall, brand och hur det kan påverka då fastighetsmarknaden. Och någonting som vi fokuserar på i ganska många fastighetsrapporter är vad fastighetsbolagen kan och bör göra för att minska sin egen klimatpåverkan. Helt enkelt att bidra då till att vi inte får en kraftig uppvärmning globalt. Den här bilden visar SMHIs långsiktiga prognoser med temperaturhöjningar. Så att det är någonting som man nu ställer allt mer krav på fastighetsbolagen, att man ska ta in de här långsiktiga scenarierna och titta, givet att det här nu händer, vad behöver jag som fastighetsbolag då göra för att minska risken på mina fastigheter och mina fastighetsvärden? Och vad säger du där då? Har man gjort tillräckligt? Vi tycker att fastighetsbolag, när vi tittar, man fokuserar och tycker att det här är en väsentlig fråga. En tredjedel av de bolag vi har tittat på har också gjort scenarioanalys. Det tror jag att många fler kommer behöva göra. Ganska få har sen gått vidare och tittat på vilket sätt kommer det här faktiskt påverka mina fastigheter och vad behöver jag konkret göra då för att minska riskerna för att värdet på min fastighet försvinner. Och det här har ju att göra med också försäkringsmöjligheter, försäkringspremier, finansieringskostnader och som sagt det är stora värden som står på spel. Så att en allt viktigare fråga för fastighetsbolagen att ta sig an. Så har vi då den sista slutgiltiga trenden som vi tänkte prata om här, och det var konsolideringstrenden, och för att försöka bara illustrera. Precis, den sista ikonen, den starka konsolideringstrenden, och det är den här grafen visar med de här mörkblå staplarna som står för en väldigt stor del av den totala stapeln, så att säga. Värdetillväxten här. Ja, värdetillväxten. Det visar just att fastighetsbolagen växer främst då genom förvärv. Men frågan är då, vad är det som driver den här trenden med större och större fastighetsbolag? Och det har vi tittat lite närmare på. Ja, och det drivs främst av tillgången på kapital, kan man säga, en av de viktigaste faktorerna. Och här är ju då den växande företagsobligationsmarknaden den viktigaste drivkraften. Det är någonting som vi fortsatt skriver om och som vi har pratat om mycket. En ökande företagsobligationsmarknad ger en ökad tillgång till kapital. Det är också så att stora bolag gynnas av ratinginstituten och därmed får en billigare finansiering och möjligheter till att låna mer. Vi ser också att större bolag också, när man slår ihop kan också minska sina kostnader för administration en del. Det är kanske inte den viktigaste faktorn, men den finns också där. Så det här är en trend vi tror kommer fortsätta, åtminstone så länge det finns tillgång till lånat och eget kapital. Så en stark fortsatt trend är vad vi ser framför oss här. Så med det, vi har fördjupat oss i våra olika teman. Det har vi gjort och vi har slutit cirkeln där. Och det finns mer att läsa i vår rapport.
Tack så mycket för oss. Tack.